Hej allihopa, vilka spännande turer och märkliga händelser det har varit den senaste veckan. Först så blev Stefan Löfven avsatt, vilket ledde till att du och jag blev påsatt. Vi byggde upp ett hopp tillsammans som han sväva så pass länge som en vecka, vilket är ganska lång tid inom svensk politik egentligen, men det flög så högt och föll pladask så lågt rakt ner på riksdagens bittert stänkta golv. För nu fan är gubbjäveln tillbaka igen. Med minsta tänkbara utrymme lyckades Löfven återvända som statsminister. Svenska riksdagen funkar som så att han inte behövde en majoritet av ja-röster. Det räckte bara med att han inte får en majoritet av nej-röster. Detta system är vad som kallas negativ parlamentarism. Och jo, det var jävligt negativ parlamentarism, måste jag fasthålla. Så pass negativ att man själv blir lite negativ och börjar undra ifall svensk demokrati ens existerar eller ifall den bara existerar på papper. Toapapper, det vill säga. Det är verkligen inte konstigt att Sverige har en våldtäktskris med tanke på att själva riksdagen går ut på att inte respektera samtycke. Vanligtvis brukar ju nej betyda nej, men här valde man alltså ett system där nej inte betyder tillräckligt mycket nej. Medans själva jaet är ett väldigt försvagat budskap, så jo, det förklarar ju en del. Titta på det här jävla resultatet. De enda som röstade ja var Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Liberalerna, Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna och Moderaterna röstade nej, medan CP och V röstade gult. Det betyder alltså passivt samtycke. Det betyder att hon gav dig blickar och kroppsspråk som väldigt ivrigt indikerade ja, medan själva ordet ja aldrig behövde yttras. Och till resultat av det här så blev det en nöjd tillfredsställelse för båda parter. För att godkännas fick Löfven inte ha 175 eller fler röster emot sig, vilket han klarade med ytterst knapp marginal då 173 röstade nej. De två rösterna som släppte igenom honom var en liberal såklart som gick emot partilinjen och den politiska vänstervilden Amineh Kakabaveh. Hon fick då igenom denna kravlista som kanske ser lite fin ut på papper, men i hennes långa utlägg i riksdagen så snackade hon om hur hon har flytt från islamism och hedersförtryck. Varför i helvete släpper hon då igenom en statsminister vars parti har gjort allt i sin makt för att dela ut bidrag till islamister och fixa hedersförtryck? Socialdemokraterna är samma parti vars ungdomsförbund togs över av islamister, och hon inbillar sig att man löser såna här problem genom att förbjuda religiösa friskolor. Det var ju ganska löjeväckande bara. En särskild brottsrubricering för hedersbrott. Jo, byråkrati kommer verkligen få bukt på det här problemet. Verkligen. Finns ju inga mer effektiva lösningar man kan tänka sig, eller hur? Ifall du råkat missa min video i ämnet, se gärna min genomgång av Socialdemokraternas långa historia av samarbete med islamister. Sånt hade man ju kunnat tro att en riksdagspolitiker som brinner för ämnet hade känt till. I alla fall, det är så här det brukar se ut i svensk politik, tyvärr. Alla blev glada över att Löfven blev påsatt. 47% av svenska folket ville se svetsaren bli påsatt. Och det hände i ungefär en vecka. Men sen kom han tillbaka with a Pornhub vengeance liksom. Och det blev som det brukar bli. Det blev faktiskt precis som jag sa att det skulle bli. Nu är det många som går och hoppas på ett extra val. Jag tycker dock att det kan vara bra att försöka hålla den i byxan, åtminstone majoriteten av tiden. Ett extraval hade bara gynnat oppositionsblocket, SD, KD och M. Så det kommer väl troligtvis sluta med talmansrundor när vi ingår i nya regeringsunderlaget, styrt av Löfven på något sätt, med punkt 44 kring marknadshyror bortplockat. Det är många som har jämfört Stefan Löfven med en blobfisk. Jag skulle säga att detta är djupt kränkande. För han är uppenbarligen en bumerang. Du kan kasta honom hur hårt du vill och han kommer bara färdas tillbaka och drämma till dig i ansiktet. Högst troligtvis då en tydlig majoritet inte vill hålla i honom. Nu är det många som är sura på Vänsterpartiet och kallar dem opålitliga. De gjorde faktiskt det de sa att de skulle göra hela tiden.
Det här handlade om marknadshyror för dem. Inte att minska våldtäkter, förnedringsrån, antalet fattiga pensionärer och så vidare. Jag såg många från högerkanten ge cred till Vänsterpartiet innan detta och nu tar de tillbaka den credden. Men man kan inte gå och förvänta sig att ett gäng mångkulturskommunister ska släppa igenom en borgarnationalistisk regering. Det vore verkligen att gå emot sina egna ord, sina egna värderingar, sina egna principer. Vilket är precis vad du gav dem cred för till att börja med. Och de var tydliga från första början att de inte var intresserade av det heller. Det jag kan tycka är synd är att Vänsterpartiet inte begriper att deras kritik mot liberalismen är helt ihålig. För Miljöpartiet och Socialdemokraterna är precis lika mycket liberaler som CP, Centerpartiet, och L, Kukloggan. Det önskar jag att de hade kunnat jobba lite mer på, du vet, bristen på självinsikt. För om man verkligen tänker efter är det ju inte direkt någon skillnad på att släppa igenom Löfven som statsminister eller att släppa igenom Ulf Kristersson som statsminister. Största skillnaden är väl att Ulf Kristersson är perfekt för en gnuggis. Medan Löfven inte riktigt har mycket på huvudet man kan göra en gnuggis på. Rent hårstråmässigt per capita. Det är största skillnaden. Själva politiken har det aldrig varit någon större skillnad på. Visst, stämplarna och uttalanden och löften kan skilja sig åt. Men det är just Moderaterna och Socialdemokraterna som har styrt Sverige de senaste 20 åren i omgångar. Och det är under just den tiden som Sverige har börjat brinna åt helvete. Rent bokstavligt i vissa bostadsområden. Så ifall man lär sig skilja ord från handling kan man ganska tydligt se att S och M är samma handling. Det hade jag velat kritisera Vänsterpartiet för. Men då hade jag också behövt kritisera majoriteten av Sveriges befolkning som lever under samma illusion. Samma föreställning om att man kan skilja S från M. Det kan jag kritisera dem för. Jag vet inte om ni kan det dock. Det beror ju helt på. I alla fall, det jag vill komma till här är att jag ändå har en outtalad respekt för Vänsterpartiet. Som nyss blev uttalad. De har ju mer principfasthet än jag någonsin har sett med Moderaterna. I februari detta år anmärkte sig Ulf Kristersson på Jimmie Åkessons uttalande om invandring som en belastning. När Åkesson krävde totalstopp för all invandring som utgör en social, kulturell eller ekonomisk belastning så hoppade Milhouse in för att vara duktig och skrek att det är fel att säga så. Det är väldigt fel. Men nu senaste veckan så går det inte att skilja åt M-ledarens ord från SD-ledarens ord när han yttrar självklarheten: invandringen i Sverige har blivit en belastning, både när det gäller kriminalitet, hedersproblematik, sociala problem och trångboddhet. Ja, om du hade ändrat ordvalen där till har varit en belastning istället för har blivit, och om du hade sagt det här för cirka 10 år sedan, då kanske det hade gått att undvika många av de här problemen som åsyftas. Istället låter det mest som att Milhouse Kristersson öppnade fönstret, tittade ut mot verkligheten och blev medveten om sakernas tillstånd först det senaste halvåret. Det inger inte särskilt mycket förtroende i mig som väljare, så jag har väldigt svårt att begripa varför cirka varannan svensk har förtroende för Milhouse. Då det verkligen inte är första gången sånt här har hänt. Det var som mest tydligast inför förra valet, då till och med sossarna snodde SDs politik som vallöften, men det var ju mest löften då. Det här händer faktiskt så ofta inom politiken att Åkesson tidigare beskrivit det här systemet som testballonger. När Moderaternas gruppledare Tobias Billström gick ut innan valet 2018 och sa att man är öppna för samarbete med SD, svarade Åkesson i en intervju, citat: "Jag har ofta sett dessa uttalanden som rena testballonger. Man spelar dubbelt, och Tobias Billström använder så av Reinfeldt också. Det är så Moderaterna jobbar. Jag tror att man har som strategi att testa olika saker, hur långt man kan gå för att ta regeringsmakten. Det är ett haveri att man gör på det här sättet, och väldigt otydligt för väljarna." Slutcitat. Ett exempel på detta är ju kriminalpolitiken. I säkert 20 års tid har Moderaterna lovat att de vill fixa fler utvisningar, strängare straff och så vidare. Men varenda gång de får chansen i riksdagen så väljer de att inte göra just det. Så
Mina trosor är inte helt blöta än, okej? Det ska ni ha jävligt klart för er. Det kommer krävas väldigt mycket än lite fina ord för Milhouse och lyckas smörja in den här blatten. Det ska jag vara väldigt tydlig med. Men du får gärna fortsätta, alltså, ge inte upp direkt eller så. Det vore väl lite för tidigt. Har jag sagt nej? Lyssna på mig. Har jag sagt nej rätt ut? Har jag sagt nej rätt ut? Eller har jag antytt att du kanske måste jobba lite hårdare för att förtjäna det här? Kom igen, läs mellan raderna! I alla fall, den större katastrofen vi bör fokusera på är att Annie Lööf mycket möjligt kan bli statsminister efter nästa val. 2017 blev hon invald i Trilaterala kommissionen, en internationell globalistorganisation som Jeffrey Epstein var väldigt framträdande inom. Tanken är att medlemmar träffas informellt, utan journalister närvarande, och påverkar beslut regeringar tar bakom kulisserna. Detta är samma struktur som Bilderberggruppen som vi kommer komma till snart. Andra svenska medlemmar inkluderar Carl Bildt och Marcus Wallenberg. Du vet, såna där härliga snubbar som bryr sig om nationalstaters stabilitet och vanligt folk. Du vet såna. Organisationen bildades av bland annat David Rockefeller och Henry Kissinger. Hur är detta relevant? Jo, Annie Lööf bjöds in till Bilderberg 2017 för att, som en statsvetare formulerade sig, de ser henne som en potentiell blivande statsminister. Slutcitat. Vilket är helt rimligt då hon flera gånger gett uttryck precis för den sortens nyliberala helvetesvärld dessa klubbar jobbar för att nudda världen mot i övrigt. Under sin tid i Centerpartiet har Lööf helt klart format dem mer mot den nyliberala Stureplanscentern än det ekohumanistiska partiet som bryr sig om landsbygden som de hittills profilerat sig som. Något väljarna har reagerat väldigt surt på, och därav kan man i princip säga att de har bytt ut sina väljare från tidigare konservativa bönder till unga kvinnor i innerstaden som tycker det är så häftigt med en tjej till landsledare liksom. Folk fnyser gärna åt tanken på att jag kommer aldrig äta den där skon Lööf som statsminister, för att den här tanken är otrevlig. Men det är ju inte som att det aldrig har funnits minoritetsregering i Sverige för, så det är faktiskt helt möjligt. Särskilt om man funderar på hur senaste statsministern nyss blev omvald, och särskilt när man funderar på hur Centerpartiet inte rubbades alls av Federley-skandalen, för folk vågar ju inte ens dela mina videor om Federley-skandalen när medier har gjort allt de kan för att mörka den skandalen, inklusive Henrik Jönsson. Så det slutade då med att CPs opinionssiffror sköt i höjden trots den skandalen. Ja, så kan det gå i tokiga lilla landet lagom. I alla fall, dessa organisationer jag har nämnt betraktar nationalstater och deras demokratier som något fragmentiserande, när demokratier egentligen är mest jobbiga för internationella storföretag. Demokratier är ju så jobbiga att de kan välja att gå emot storföretag genom exempelvis regleringar som tar allmänhetens hälsa i favör över någons privata vinst. Du vet, såna där skitjobbiga saker. Självklart är öppna gränser en prioritering för dem då också, eftersom storskalig invandring hjälper till med lönedumpning, försvagar facken och så vidare. Annie Lööf har ju talat om 30 miljoner invandrare i Sverige som en möjlighet tidigare, på tal om det här. Värt att nämna i sammanhanget är att i princip varenda svensk statsminister Sverige någonsin har haft är bilderbergare, inklusive Löfven och Reinfeldt, som blev statsministrar kort efter att ha deltagit på deras möten. Något som enligt statsvetaren Magnus Hagevi inte betyder att oddsen för Annie Lööf blivit lägre. Och man kan ju tycka att vänstern borde prata om det här jävligt mycket oftare. Du vet, staten och kapitalet i hela den kopplingen. Fick ni för mycket smällar i huvudet när ni var för upptagna med att demonstrera emot 14 nazister ingen lyssnar på, som utgör det stora hotet mot Sverige? Eller vad är det frågan om? Jag tror inte att jag har sett Vänsterpartiets ledare lyfta Annie Lööfs medlemskap i perversa elitorganisationer ens en enda gång. Och det är ju anmärkningsvärt då det nästan borde göra en politiker diskvalificerad från politiken. Men å andra sidan bryr sig vänstern mer om marknadshyror än importerade gruppvåldtäkter, så vad ska man säga?
Med avstamp i senaste tidens händelser kommenterade en annan statsvetare, citat, "I en omröstning om en statsministerkandidat så gäller det att inte ha en majoritet emot sig. Och i slutändan så ser jag Annie Lööf som den kandidat som flest partier kan tänka sig att släppa fram." Slutcitat. Jag är ingen statsvetare, uppenbarligen, men det verkar ju nästan som att det här är ganska likt vad som hände med Löfven nyss. Låter det inte så? Jag menar, han hade ju inte en majoritet som stöttade honom heller. Jag har ytterst blygsamt noterat att svenskens allmänna definition i de flesta sammanhang av ett bra beslut är vad som kan tolereras, inte vad som faktiskt gör folk nöjda. Är det inte därför svensk kultur i stort sett går ut på att förbereda medelålderskriser? Går det verkligen att skilja på riksdagens negativa parlamentarism och jantelagen? Är det inte så att den svenska byråkratin i viss mån reflekterar kulturen? Jag vet inte vad jag ska säga, jag är bara en invandrare med ett tomt glas vin. Så swisha gärna ifall ni vill att arg blatte ska få chansen att vara glad blatte ibland. I alla fall, jag får väldigt mycket kritik för att mina videor är för negativa. Och jag är väldigt mån om att lyssna på människors uppfattningar och ta till mig av den kritiken. Så därför bestämde jag mig för att göra en uppmuntrande video för en gångs skull. Jag hoppas att ni gillade det här. Folk är nämligen väldigt ledsna just nu. Väldigt upprörda för att Löfven återvänder som statsminister. Och resonemanget lyder: tänk vad han kan ställa till med på ett år. Det är fan ingenting jämfört med vad Annie Lööf hade kunnat ställa till med på 4 år. Det hade ju fått svetsarbumerangen att se ut som en helgon. Så det kan bli mycket värre än vad det redan är. Mycket värre. Vi är inte framme vid helvetet precis än. Så var glad för det. Jag har fått höra att det är så ni utövar lycka. Liksom, att det hade kunnat vara värre. Det är inte negativ optimism, kan man säga. Och glöm inte att skriva upp dig på min mailinglista så att du aldrig behöver missa en video. Du kommer absolut inte bli notifierad ifall något skulle hända den här kanalen. Så ja, jag skulle inte lita på YouTube notifikationssystem om jag vore du. Det verkar som att folk notifieras om få videor och inte alla videor rent överlag. Tack för att ni tittade så här långt.